som kom på mig. Nu ska vi fortsätta med snöshaveling. Eftersom att i förra videon, då kunde jag inte gå in. Men nu kan jag. Okej, då kör vi. Kan jag komma in någon gång? Hallå. Kan jag komma in, in, in? Kan jag komma in någon gång? Då går vi in igen. Då, nu. Då kör vi igen. Vi provar igen om det. Ja. Bra, då kommer vi in. Då kan vi börja gå snart. Då kanske vi spanar snart. Spana! Nu måste allt komma igång. Nu börjar jag komma. Så. Nu börjar jag komma in. Så perfekt. Då är jag inne. Och då hämtar min bil som jag alltid brukar göra. Perfekt, då kör vi. I Men kan den gå så? Då går vi in på min bil. Så. Då åker vi in hit, som jag alltid brukar göra. Men kan du bara få åka? Kom igen, in! Så. Då åker vi till tunneln igen. Jag provar om det funkar igen nu. Så där. Måste jag prata med han igen? Då! Nu borde det funka. Så! Då är vi inne. Jag vet vägen hit. Så. Spring! Spring så fort du kan. Spring så fort du kan. Spring så fort du kan. Så fort du kan. Och spring bara så fort du kan. Så fort du kan. Och då är jag framme. Wee, badge. Nu måste jag ta min huggare. Så kan vi starta igång att hugga. Då startar vi igång med att hugga ner de här stora. Oj, de är väldigt stora de här. Det tar ganska lång tid att hugga ner. Det är bra, då får jag mer is. Snart är den där nere. Sen hugger vi bara ner här. Bra ändå. Nu går vi till den här. Och sen hugger. Ni vet att det är min fjärde video. Så ni vet. Då hugger vi ner här också, såklart. Snart är den nere. Bara en liten bit. Liten bit till en liten bit. Perfekt. Då kan vi gå till andra här. Sen kommer vi till den där guldiga. Hur många är det? Åh, det är
det är någon annan också här. Då hugger vi ner här. Så bara hugger ner hela tiden. Bara hugger ner hela tiden. Bara hugger ner varje dag. Hugger ner varje dag. Hugger ner. Hugger vi, hugg. Hugg det fortaste du kan. Kör på. Hugg ner i den. Sen ska vi bara vara till den andra. Så där, hugg ner. Kan jag hugga med? Nej. Då går vi till nästa. Den andra. Här borta. Tror jag den, ja. Start den här nere. Boom. Nu äntligen, nu tog timmar slut. Bra. Då kan jag hugga. Och nu ska vi avsluta. Gilla och prenumerera. Lämna en like. Och okej. Då kör vi. Hej då. Ses i nästa video.